kärnmusik. Nu ska ni alltså få höra serenad för trumpet och blåsare och kontrabas, av många ansett som det bästa stycket i den klassiska musiken som finns skrivet för blåsorkester. Och jag presenterar blåsarsymfonikerna under ledning av... Förlåt. Staffan Mårtensson! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.